Det jag ska göra här är att rita av och fylla i tabellen. Ett lån på 30 000 kronor ska amorteras med tre lika stora belopp på tre år. Räntan är 5,20 procent. Så år ett så har jag lånat alltså 30 000 kronor. Jag ska göra tre stycken amorteringar så jag ska betala av lika stora belopp varje år. Så första året ska jag betala en tredjedel av 30 000. Alltså det är detsamma som 10 000 här. Så år 2 så hade jag från början 30 000 men jag har betalat av 10 000 så det är återstående lån 20 000 kronor. Amorteringen år 2 är lika stor den är 10 000. Så år 3 så hade jag ju i år 2 20 000 kronor. Jag gjorde en återbetalning, en amortering på 10 000. Så då är lånet 10 000. Och sen gör en amortering som är 10 000 kronor. Sådär, då har jag gjort alla amorteringar. Sen ska vi se hur stor årsräntan är. Och Jag skriver här uppe 5,20 procent är lika med 0,0520. Så den här årsräntan ska betalas på lånebeloppet. Alltså hur stort lån som jag har. Så år 1 så har jag ut 30 000 kronor. Och Det multiplicerar jag då med 0,0520. Så 30 000 gånger 0,0520. Det är 1560 Så årsräntan 1560 kronor, så där. Och Sen då så kan jag ju eller räkna ut hur mycket jag ska betala till banken året. Det är ju då 10 000 kronor plus 1560 kronor. Så 10 000 plus 1560 det är då 11 560 kronor. Så 11 560 kronor ska man betala till banken år 1. Sen år 2 då hade vi 20 000 kronor, gjorde en amortering på 10 000. Då räknar vi ut årsräntan och då är det 5,2 procent av 20 000. Så då har jag 20 000. Gånger 0,0520 sådär. Nu blev det en jättekonstig två här. Vi ska se om vi får till den. 520 sådär och så räknar det där 20 000. Gånger 0,0520. Sådär och då får jag det till 1020, eh, 1040 kronor. Så då ska jag skriva det här. 1040 kronor. Och 10 000 plus 1040. Det är 11 040 kronor. Sådär. Och så sen år 3, Då är det 10 000 kronor. Jag gjorde en amortering på 10 000 kronor. Årsräntan ska ju betalas på lånebeloppet jag hade. Som var 10 000. Så det blir gånger 0,0520. Och vad blir det här då? Jo, det blir 520. Sådär. Så där ska det stå 520 kronor. Och 10 000 plus 520 det blir 10 520 kronor. Sådär. Så då har jag fyllt i den här tabellen.